Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är RIP januari nummer 20. Och det innebär att jag måste köpa skins för varje gång jag bygger i Fortnite. Och det här är RIP, RIP, RIP Deluxe. Jag hoppas ni gillar RIP januari-idéerna. Jag kommer fortsätta med detta under flera månader framåt, är min tanke. Men gillar ni det och vill ha fler såna här videos, så är det bara tumme upp videon. 2000 likes så kommer jag fortsätta med detta. Subscriba jättegärna på kanalen om ni är nya här. Och använd supporta creator code kebab i itemshoppen, för det supportar mig väldigt mycket. Och tack till er som använder koden. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses, hej. 20 videos har jag rippat i januari. Och denna gången så blir det ju en specialare, för att det är för varje gång jag bygger måste jag köpa skin. Och jag tror ju faktiskt att detta kommer jag fila på första rundan, om jag inte dör. Det känns som det kommer vara mycket deaths på denna. Och där har vi feta skins här inne idag. Den för 2k, wow. Är det någon här som har denna? Den här känns ju lite, nej, 2k, nej. Men de här är coola dock. Alltså det här kommer jag ju aldrig kunna vinna, eller hur? Vi ska bara kolla hur många skins vi är uppe i. Vi är uppe i 589 skins. Då kan man ju ta så här. Man tar ju 589 minus 462. 589 minus 162. Ja, det är många olika svar på detta. Jag får ta kalkylatorn. 589 minus 162. 427. 427? Ah, visst det. Nej, jag gjorde fel. 589, 589 minus 462. Jag tog 162. Det var därför. 127 är det rätta svaret. Så 127 skins på... Alltså egentligen kan man ju säga... Jag har gjort 19 videos på 17 videos. Eller hur? För den ena videon one-shotade jag. Så då blev det inget skin. Och en annan video var en gammal video som jag och Isabelle spelade för länge sedan. Så egentligen 127 skins på 17 videos. Det är väl ändå bra, eller? Hur många skins är det per video? 127 delat med 17. Som jag faktiskt har köpt grejer. 7,5 skin per video. Det är RIP. Jag rekommenderar ju ingen att göra detta hemma. Eller hur? Man blir ju inte bättre av skins, men det är jäkligt kul. Men det är onödigt. Kan ni gissa var jag kommer landa om jag inte markar? Var kommer jag landa? Alla får gissa. Tilt är det rätt. Okej, men om ni får välja ett torn. Ett torn får ni välja. Vilket torn blir det? Kebab Tower. Kebab Tower. Kebab Tower. Tänk om det är någon som kallar detta tornet för Kebab Tower. Poffsen kallar det. Yes! Jag får ju inte bygga nu, så jag behöver inte ens farma. Okej? Nej. Good job. Oj, ser inte ni? Ni ser inte mig. Nej, vänta. Min kamera kopplades ur. Så, hallå. All right. Vet ni vad dagens skämt är? Allihopa. Dagens skämt. Vad kallas en manlig sjöjungfru? Vad kallas en manlig sjöjungfru? Vet ni det? En sjöman. Precis. Här har vi en. Första man på rakning. Oh, det är en pleblobby. Det här gillar vi. Det här är en pleblobby. Oj! Vänta nu här, min cam är helt... Vänta nu här. Vad har hänt? Vem har gjort detta? Vem har pajat? Wait a minute, we have some technical issues here at Kebab AB. Så, är det bättre nu? All right, nu fortsätter vi. Här var ingenting till mig. Här, kolla då. Så. Woo! Ser inte ni mig? Kolla här, hur man gör sig osynlig, är ni med? Det där är lite överkurs. Hur man blir osynlig. Okej, okay. Jag kan lära er allihopa. Jag har säljer en bok. How to stream. How to be a streamer.
första killen. Let's go, boy. Just det, jag får inte bygga nu, kommer jag på. Slängde jag min shotgun. Oj. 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 Nej, vänta. Vänta nu här. Vänta nu här. Det där. Vi behöver ha regler för detta. Vad fan är han då? Nej, det där gick ju. Vi behöver fixa kameran nu. Jag vill inte vara osynlig längre. Byggde jag? Jag trodde ingen skulle märka det. Men det märkte någon alltså. Där byggde jag en gång. Fan med. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Ja, men hallå. Vet ni vad? Om man råkar göra så här, då måste det ju räknas som ett skin. Det är ju på samma ställe. Det är väl klart det gör. Det måste ju räknas på det. Det här kan ju inte räknas som fem. Finns det ens 5 skins i itemshoppen idag? Ja, men då är det slut. Japp, det var videon där allihopa. Nu köper jag 5 skins, så hörs vi någon annan gång. Kan det inte vara... Kan jag inte få ett... Kommer ni ihåg... Jag vet vad, det är många som har... Jag har sett på många YouTube-kommentarer att folk... Att ni har lurat mig att jag ska köpa mer skins än vad jag gör. Så att jag borde få ha avdrag. Eller hur? Något avdrag. För jag har köpt så mycket skins. Kommer ni ihåg den gången då jag köpte massa skins? Typ 13 skins. Kommer ni ihåg det? När jag till och med köpte den här jägerskinnet. Kommer ni ihåg det den gången? När jag bara köttade ut. Borde jag inte få ett avdrag för det? Liksom. 2 avdrag i alla fall. Så jag köper 3. Bara för att vara liksom snälla. Köp 3. Är alla med på det då? Eftersom jag har liksom... Ja okej, okay, ja, ni är snälla bara. Jag har inte så många skins att välja mellan. Ja, vi börjar med 3. Vad köper jag då? Ni kan till och med få välja det första jag ska köpa. Ni har ju antingen Nalia, Fridge Forgerer, Kunu, Talons, Quickstrike, eller Oprofessor, eller Plasma Tech Edge. Oprofessor, ja det är såklart alla tycker det. Ja, jag kör. Alltså det här är ett riktigt ripskin. 2000 V-bucks för detta. 2000. Det är inte ens ett... Är det ett svetskin? Oppressor kan man heta. Inte Oprofessor. Ja, jag köper ändå RIP 2K V-bucks. Då får jag använda han med om jag köper något för 2K. Eller han är cool. Han är cool. Hade ni helst köpt hon eller han? Det här känns mer som ett Kebbe-skin och detta känns mer som ett P12-skin. Den kan vi använda. 3 skins. Kör vi. Det här är ju den näst sista inspelningen jag kommer göra i RIP januari. Okej? Okay? Så att den sista inspelningen på RIP januari kommer ju bli på måndag. För då är det den 31 januari. Så frågan är, den sista måste ju vara något exklusivt. Kanske alla regler är ett. Varför farmar jag? Jag behöver inte ens farma. Jag ska inte farma. Inte farma, inte farma, inte farma, inte farma. Fan med! Alltså vad? Byggde jag med? Säg inte att jag byggde. Ja, det var en stream sniper. Om det är en stream sniper, du går det om. Eller hur? Eller hur? Kan alla bara säga ja nu? Sanningens ögonblick. Är vi redo för detta? Står det nu Liam 1, 2, 3, 4? Då går du ju om. 3. Oh, det, jag ser han i chatten. Där, Git DK. Han är från Sverige också. DK är ju i och för sig Danmark. Men eftersom jag är från Skåne så är det ju typ samma. Då ska vi se här hur många skins det blir på Kebbe RIP AB. Vad tror ni? Allihopa, kan jag få en gissning? Hur många skins det kommer bli? Var det någon som så? 1, 2, 3, 4. Ja, det var många olika gissningar. En. Är den placad? Eller är det att jag håller upp min bok så att det ser ut som jag ska lägga där? 2 skins. Fan med. Alltså varför gör vi detta? Ha? Om jag köper ett bundle här, då får jag ju 2 skins. Är det legit? Pickaxe och den. Legit. Fine. Fine. Ja, vi kör på det. Annars är det ju över. Det här är snart över allihopa. Åh, oh, kul nu.
Jag trodde aldrig jag skulle sjunka till nivån och köpa Q nu. Men here I am. Dagens andra skämt. Okej, okay. Är ni redo för detta? Dagens andra skämt. Vilka är mest aktiva i skogen? Vilka är mest aktiva i skogen? Alltså, aktiva. Vilka är mest aktiva i skogen? Träna. Alltså om jag är smart slänger jag ut all min mats, eller? Kolla, jag kan inte bygga. Passa klickar. Har ni hört den innan, eller? Kan alla bara skriva haha, så vi får lite good feeling. Skriv haha nu. Kom igen. Vi behöver ha lite support. Support AB. Vilket djur är bäst på att dansa då? Vilket djur är bäst på att dansa? Vilket djur är bäst på att dansa? Oj, fan! Orangutang. Men alltså, byggde jag denna väggen eller kom den dit av sig själv? Men alltså, hur? Jag slängde för fan ut min mats! Hur kunde jag bygga denna väggen om jag slängde ut min mats? Det är bara för att jag sitter och snackar om massa jäkla skämt. Vem bryr sig om dagens skämt egentligen? Who the hell cares? När satte jag den? Satte jag den innan jag slängde mats eller efter? Kan ni förklara det för mig? Jag är genuint intresserad. Innan. Så jag byggde en vägg och sen slängde ut mats. Alltså det där är så himla dåligt. Åh, jag känner mig som en pleb. Japp! Snälla hoppa av, snälla hoppa av, snälla hoppa av. Oh, Miley Cyrus. Teama han och jag. Teama han med mig. Jag blev förbannad. Vad säger ni? Ska jag köpa pickaxen för 800 eller ett skin för 400? Ria. Det här måste jag hämta plånkan så jag kan ju vinna innan jag köper den liksom. Ja, vi köper skinnet då. Boom! Boja betong. Nu behöver jag vinna. Kör vi här då. Inte bygga. Ja, vilken noob. Nice. En kill i alla fall. Har jag ens fått en kill idag? Farma inte. Nej, men jag farmar inte. Jag försöker bara hugga. Just det, jag behöver inte ens farma. Så jag har fått någon kill i alla fall. Ja, men det är positivt. Där har vi han. Så ja. Let's go. Jag har en kill. Jag byggde inte ens. Det är legit. Det är så legit det kan bli. Vad säger ni då? Lite hype. Här kommer någon med Spider-Man. Unbinda builds. Det kan inte jag. Vi slänger ut dem så istället. Oh, pili. Haha, skoja. Alltså, vad är oddsen att jag faktiskt vinner? Alltså, är det ens det minstaste lilla möjligt att vinna? Alltså, går det ens att vinna utan att bygga? Jag behöver ju typ gå och campa till slutet. Alltså, det finns ingenting jag kan ta. Jag ska bevisa alla motsatser nu och vinna detta. Så ska alla få se vad man kan göra om man bara tror på sig själv, okej? Okay? Är ni taggade eller? Tro på mig själv. Var, kan jag inte hitta någon Spider-Man här eller? Alltså på något sätt så passar den här backblingen till detta skinnet eller? To be honest. Alltså jag behöver leva på bushes och Spider-Man. Åh oh, nej. Vad har jag gjort allihopa? Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? I didn't mean to. I didn't mean to. Jag behöver ju rida på Combo eller vad han heter. Finns Combo kvar i spelet by the way? Jag har inte sett han på länge. Oh, är det värt att gå ner och ta The Rock? Börja göra det. Där behöver jag ju just det, jag får inte ens döda han. Eller jag får inte ens bygga. Ah, pizza. Bellissimo. Alltså vi har kanske en vinst här ändå. Utan att överdriva. Så. Alltså, 11 kvar. Just then we got a problem. Hur många av er tror att jag vinner nu utan att bygga? Kom igen. Let me hear it. Let me hear it. Let me hear it. Utan att bygga. Alltså, nu har jag skitit i det blå skåpet. Ja. Ja, det var det medkittet. Alltså, är det värt att glida när jag tar den, eller? Och sen springa om.
Okej, vi lever. We're leaving. We're alive. Har några kebelivers eller har alla gått hem? Man behöver göra så här. Nej. Jag kan visa om man flyger med den. Utan att bygga. Kolla här. Okej, vad gör vi nu då? Alltså det kan man sluta med att jag går in här och dör direkt, eller hur? Sju pers kvar. Sju pers kvar. Ja, jag kan visa om man flyger om ni så gärna vill se det. Så. Den här behöver jag typ rutta med. Den sätter vi där. Okej. Är det värt att lägga en shark splash för 40 HP? Alltså nu är det sex pers kvar. Vinner jag utan att bygga eller? Det här är så jäkla... Va? Var det Spider-Man på bron? Är ni helt hundra på att ni såg Spider-Man på bron? Har någon sett en Spider-Man här? Alltså dör jag nu så är det någon annans fel. Da. Vad slänger jag? Shark splash eller? Ska jag verkligen slänga shark splash? Jag vet inte vad jag ska göra. Ska man slänga pumpen kanske? Nej, jag har två kvar. Ja men kom då. Wow, jag kom trea. Nu kör vi. Kebbehaus. Nej. Oh, nice. Sorry, bro. Broom. Där har vi två kills. Två snabba kills. Jag har inte ens byggt den. Vet ni vad de här husen kallas för? Någon som vet det? Ska vi dra en Japp. Det är ett skin. Alltså, vad fan. Bara för att det var på grund av dens fel. Den där. För jag skulle hoppa upp här som jag byggde. Det borde egentligen inte ens räknas. Eller hur? Jo, det räknas. Ett skin ska jag köpa. Ett skin. Då måste jag hämta plånkan alltså. Jag måste hämta plånkan. Kolla nu här. Nice! Let's go, Emma boy. Vad säger ni nu då? Nu är ni inte så jäkla kagiga längre va? Här uppe har vi en. Alltså vad är detta? Jävlar! Oj! Oj, just det. Oj. Just det, jag fick inte bygga. Nej, men det blir så intens. Frikort. Frikort. Jag protesterar. Frikort. Hur många tycker frikort? Har du på regla med nu? Det blir så intens. Ja, kommer någon med sniper. Ja, det här är över. Det här är över. Jag gör upp. Det är över. Det är över. Det är över. Det är över allihopa. Då kan ni ha en rolig uppgift och räkna alla builds hit. Resten av matchen. Men alltså wow, vilket potato playbeam. Här har vi det. GGVP. GGVP, det går inte. Det är helt omöjligt att vinna i Fortnite utan att bygga. Jag hämtar plånkan. Ka-ching! Ja, gott folk. Snart får jag väl en ban från Epic för att jag har rippat så mycket. Jag förlorade där så att jag bara byggde på. För jag glömde där i början att jag körde då när det var så intens. Så vi köper den sista pickaxen för 800... RIP, vem köper ens den pickaxen? Och sen köper vi ett skin Shore Leave för 1200. Kod kebab. Och nu har jag hela itemshoppen på pickaxes och skins. YouTube och Twitch. Gillar ni detta konceptet får ni jättegärna gå in i supporta creator code, skriv in kebab. Ser ni det på YouTube, dra en fet tumme upp för att fortsätta med RIP januari även i februari eller mars eller april. Så länge som det finns skins här i shoppen.
Så hörs vi i nästa video. Peace out.